Så, här står AIK innebandy i Solnahallen tillsammans med Jesper Andersson. Välkommen AIK. Ja, tack så mycket. Berätta lite grann, det är många som kanske inte vet vem Jesper är förutom BL-folket. Men var kommer du ifrån sen tidigare? Nej, jag kommer från Grimsta som moderklubb. Spelat i Jakan lite också. Ja, nu är jag här. Född? Född 00 i Upplands Väsby. Mm. Och förra året så spelade du i? I Bele. Ja, just det. Nu signade du för AIK och ska spela i JAS nu till att börja med. Vad tycker du om den satsningen? Nej, jag tycker den är bra. Det behövs inför Stockholm och sådär. Det ska bli kul faktiskt, tycker jag. Vad tror du om chanserna för AIK att visa musklerna i JAS? Nej, men jag tror det kommer bli gå bra. Jag tror vi kan gå långt om vi får till det och sådär. Lite nya spelare och sånt där också. Men dina egenskaper som innebandyspelare, för de som inte vet, vad är du bra på? Nej, jag är väl tvåvägsspelare. Jag kan prestera både framåt och bakåt. Ja, stor, stark, motor typ. Nu ska ni få vara med och fysträna och träna med A-laget här under försäsongen också. Hur känns det? Nej, men det känns bra. Få en bra start på säsongen och komma in bra. Så det känns väldigt bra. Härligt, då ser vi fram emot många fina matcher och lite träningar på försäsongen, så får vi se vart det leder, Jesper. Välkommen! Tack!